Tjena killar och tjejer, välkomna till avsnitt 3 i träningsvideon. Idag ska vi jobba lite med dribblingar och finter. Innan vi går in på det så vill jag bara slå ett slag för Monolit, benskyddet. Det lättaste på marknaden. Och det patenterade konstruktionen gör dessutom så att man inte svettas lika mycket. För det släpper igenom luft på ett helt annat sätt. Och det är gjort det helt i kolfiber. Och det är väldigt kul att det är så många som har köpt det här. För att det är verkligen någonting jag kan rekommendera varmt på marknaden idag. Det finns så mycket annat som är fuffens. Och jag såg att någon hade skrivit att men det är lite dyrt. Går man in och tar koden fotboll24 så är det inte dyrt. Kanske kostar en hundring mer än ett vanligt bra benskydd. Och då får man dessutom 20% rabatt på den koden, vilket gör det här unikt kan jag säga. Och här ser ni två killar som har benskydden. Vi har Lukas här och vi har Gabbe här. Och det fina med det här är att oavsett var du får smällen på benskyddet, så i och med att det här är konstruerat som det är, så fördelas tyngden ut över hela smalbenet, vilket gör det unikt också. Så att ett tips, köp det och prova det. Det är fantastiskt. Alla helst idag när det är 26 till 28 grader varmt. Nu kör vi. Ja. Nu ska vi köra lite finter och dribblingar. Vi kommer börja med en enkel överstegsfint. De kommer driva bollen med vänster ben, gå ner mjukt, lägga ner tyngden på vänster ben så att vi kan trycka ifrån där med bollen. Det kommer vi börja med. Det är nummer ett. Nummer två så kommer vi ha en balansfint. Vi kommer gå ner lite i tempo, lägga bollen på höger ben, hoppa till, och i hoppet så byter man från insida till utsida och går förbi. Det är nummer två. Nummer tre är en dubbelfint där vi lägger in överstegsfint och balansfint igen. Nej, ja, bra, lugnt och fint bara. Gå mot varandra, jobba med avståndsbedömningen när vi ska påbörja. Nej, ja, bra, lugnt och fint, så ja. Ja. Nej, ja, vackert. Vi håller i där, tittar vi här. Lite instruktion här. Det som är oerhört viktigt här, i och med att en överstegsfint tar ju ganska lång tid när man kliver över och det. Därför är det väldigt viktigt att man påbörjar på rätt avstånd. Kommer jag för nära motståndaren ska jag inte göra en överstegsfint. Igår till exempel gjorde Cristiano Ronaldo 3 mål. Och 3-1 målet var ju fantastiskt mot Schweiz. När han kommer och kliver höger, vänster och sen tar han med sen curlar han in i bort när han dödar matchen med 3-1 målet. Och där ser man hur viktig en snabba överstegsfint kan vara. Så att det som är viktigt här är att man lär sig avståndsbedömning på vad jag ska göra och när jag ska göra den. Så det är jätteviktigt. Och en annan viktig detalj om ni tränar på det här själva, det är att ska ni kliva över med vänsterbenet där, då måste ni också driva bollen med vänsterbenet. Ni kan inte driva bollen med högerbenet när man ska kliva, för då blir det så här onaturligt. Driv alltid bollen med det benet där ni ska kliva över. Okay? Jag vill att vi går ner ännu mjukare. Vi kliver över där och sen trycker vi till där. Okej, okay? Så vi överdriver mycket mer kroppsspråk. Okej? Okay? Ja. Mjukare knäna. Mjukare knäna. Där ja. Bra Gabbe. Bra Lukas. Mycket bättre. Mycket bättre. Härligt. En gång till. Ja. Kom igen. Där ja, så ja. Vi överdriver. Överdriv. Helt rätt. Gå ner mjukt där och få motståndarna att gå dit och så rycker vi till andas. Ja. Där ja. Bra, bra, bra. Lugn och fin. Vi tar en till. Ja. Där ja, bra, oerhört bra. Det som är viktigt i den här, det är att du är mjuk i knäna så att du liksom är kvick där. Du måste vara mjuk i knäna. Här uppe har du ingen balans, här har du balans. Och när du går ner här, då kan du också trycka ifrån. Så alltid böja på knäna oerhört mycket. Okej? Okay? Ja, höger, vänster, höger. Där ja, bra killar. Strålande. Bra. Ska vi göra så här, ska vi köra balansfinten. Så när vi kör balansfinten, då har vi bollen på höger. Vi går ner i tempo, vi möter varandra på mitten. Vi går ner i tempo och sen så går vi så. Så att vi kommer här, lägger ner tyngden på vänster ben, hoppar. En, två och sen i luften så går vi runt. Så när jag kommer här, så en, två och i luften går vi. Okej? Okay? Så tänk på det. Oerhört viktigt. Man har den på insidan, man går ner i tempo. Det är väldigt svårt att göra en springande. Så man kommer in, söker upp motståndaren, går ner i tempo. En, två och så i luften byter man från insida till utsida. Okej, okay. Behöver inte ha så hög fart. Gå ner i tempo så man nästan går ner, blir stillastående och sen så trycker man ifrån. Okej, okay. Ja. Där ja, underbart. Jättebra, fantastiskt. Ja. Där ja.
Titta, går ni och vänta, andas lite. Gå ner i tempo. Häng, häng, häng. En, två, så där så går vi. Okej? Okay? Kroppsspråk. Lägg över tyngden. Där ja, så ja. Och sen där lilla vickningen. Underbart. Canción. Baila conmigo, tú no bailas con cualquiera. Hagamos de la fiesta nuestra cita en primavera. No estamos para acordarnos de tantos malos momentos. Estamos para disfrutar y vivir una nueva era. La más loca, la que más atreve. Nu ska vi ha dubbelfinten. Nu ska vi slå ihop de här två vi har jobbat med. Där vi jobbar med, först så var det översteg och sen så var det balansfint. Nu ska vi ha dubbelfint där vi lägger översteg och balans. Så att vi lägger ner, vi har bollen här Gabbe. Där. Vi har den på insidan av foten, vi hänger kvar och gör en balansfint, fintar och går ditåt. Men där kommer överstegsfinten och så går vi ner där så att vi kan trycka till där för att sen gå iväg dit. Så den kommer se ut så här. Så ganska explosiv fint. Okej? Vi gör den lite sakta i början så vi lär oss och sen så ökar vi lite. Okej? Ja. Där ja, bra, bra, bra. Tänk på avståndet mellan vagn och plattform. Vi börjar lite, det tar en ganska lång tid så vi måste börja ganska långt ifrån varandra. Vi måste börja här ungefär. Ja, kör! Nu, där ja, bra! Tänka på det, att ju mjukare vi är i knäna desto mer kan vi trycka till. Är vi här uppe har vi ingen balans, men vi måste vara här hela tiden. Där, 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 okej? Okay? Ja! Där ja, bra, bra, jättebra. Mycket bra, ja! Jag tycker att vi är lite slarviga. Vi måste ju förflytta oss där och sen måste vi dit. Vi kliver över så går vi rakt fram och då kommer vi också springa rakt in i motståndaren. Jag tycker att vi måste vara mycket mer där, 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 där och sen flytta oss i sidled. Okej? Okay. Ja. Där ja, mycket bättre. Strålande. Helt rätt. Ja. Mycket bra, mycket bra. Nu kommer vi köra en mot en. Lukas kommer möta Gabbe och sen möter Gabbe Lukas. Och just när det är en mot en då kan du smälla lite. Och då är det ännu viktigare att ha ett schysst benskydd som sitter skönt på benet och dessutom fördela smällen. Och det är det som är fina i det här med det här benskyddet. Det är konstruerat så att oavsett var du får smällen så fördelas det ut över hela smalbenet. Och sen ett tips till alla ungdomar, både killar och tjejer. Lär dig träna med benskydd. Som man tränar spelar man. Och därför när ni spelar match har ni benskydd och ni måste ha benskydd. Och det samma på träningarna. Så lyssna på era tränare. Sätt på er benskydd. Ni måste ha det även när ni tränar. Super, nu kör vi. Gabbe och Lukas kommer köra valfria finter nu. Så att de får helt och hållet improvisera själva var de kommer och hur man kommer, vilken vinkel du kommer mot motståndarna och vilken fint du vill göra. Kanske sin favoritfint också. Okej? Okay. Åh, vackert! Underbart! Där ja, vackert! Härligt! Åh, underbart! Baila conmigo, tú no bailas con cualquiera. Hagamos de la fiesta nuestra cita en primavera. No estamos para acordarnos de tantos malos momentos. Estamos para disfrutar y vivir una nueva era. La más loca, la que más atreve. La envidia de todas las mujeres. Está soltera y también como lo mueve. Ya. Där ja, underbart. Fantastiskt Gabbe. Här. Där ja, underbart Gabbe. Här ser man hur otroligt viktigt det är. Liksom att våga utmana, våga gå in och liksom utmana en mot en och finta. Du ska gärna ha 4-5 olika finter beroende på var du kommer mot motstånd. Om du kommer i vinkel eller om de kommer rakt framifrån. Okej. Nu ska ni få ett litet tips. Titta här. Lukas, kom här. När man dribblar motståndaren så är det väldigt många som driver bollen framåt så.
så att man dribblar så. Ett tips är mer att man kommer och dribblar i sidled och sen framåt. Titta här. Där, jag drar den så i sidled och går förbi. Det är ett viktigt tips. För när bollen rullar och jag drar den så förbi där, då kommer bollen med sitt ben om den rullar framåt. Därför är det bättre att den rullar i sidled och förbi. Och det handlar om att man kan hoppa till och dra ut dragningen, brukar jag säga. Så när man kommer så här så hoppar man ut i sidled. Jag hoppar till, drar ut dragningen. Lite tips, okej? Okay? Ja. Divertirnos malamente con tu pie. Baila hasta que la noche se acabe. Bailamos salsa y reggaeton. Eres hermosa y a tu cuerpo lo sabe. Que bailas con esa pasión. Si lo haces como eso lo mueve. Aj, aj, aj. Men i och för sig är det lugnt. Ni har lite super. Hej alla killar och tjejer, det är roligt att det är så många som har kollat och att vi har fått en uppskattning vi har fått på de här små träningsvideorna vi har gjort. Och ni kan gå in via den länk som ligger ovanför mig på Fotboll 24. Använd koden Fotboll 24 om ni är intresserade av benskydden. Och ni har världens bästa sommar, det ska vi ha. Ciao!